I mitt fall så är jag fokuserad på att bara ta dit saker som de ber om. Och just nu söker vi stadsjeepar bland annat som kan klara av terräng. Vi söker också ett flygplan som kan flyga till polska gränsen snabbare för oss från Stockholm. Mörkerseende, termisk utrustning, knäskydd, allt möjligt som kan användas i ett militärt syfte. Så. Hur känner du nu inför den här resan du ska göra nu direkt efter sändningen här? Det är väldigt stressigt, men det är också ett slags hopp att man kan faktiskt hjälpa till. För att kan vi nu hjälpa Ukraina att klara den här förödelsen på något sätt, så kan vi också kanske säkra Europas framtid och även svensk framtid. Så känns det absolut. Mm. Ja, jo, det viktigt är det ju definitivt, men du är inte rädd att ta dig ner. Det finns ju ingenting som säger att situationen inte eskalerar ännu mer. Nej, jag utsätter mig ju egentligen inte för någon risk alls. Jag åker ju bara på polska sidan av Ukrains gräns och lämnar sakerna där. Mm. Men de som tar vid, de utsätter sig naturligtvis för risker. Mm. Och det är jag jätteorolig för att de ska råka illa ut. Men förhoppningsvis så klarar de sig. Stort tack. Bidrar fantastiskt, verkligen. Tack för att ni kom hit och berättade om det. Tack. När vi är tillbaka så ska